Ja, när man har tid att titta ut på jorden och ta en paus eller titta ut mot stjärnorna och så förändringar. I universum och hur lite vår lilla jord är i det stora hela. Tror du att det finns liv ute i universum någon annanstans? Ja, det är helt övertygad om. Helt övertygad? Ja, det är det. Thank you.